Kolla, vet du vad det här är? Oh, vad står det? 40K FKE. 40 000 medlemmar. 40 000 medlemmar på vår Facebook-sida. Får man smaka? Ja, man får smaka snart. Ja. 40 000, vad säger ni? Det är ju helt fantastiskt. Ja, det är en bra, stabil grund vi har där. Ja. Känn på den här. Vi ses. Kolla på det här.